Achso, steht vor der Lager. Jag får Ja, måste agera springa nu. lockbete i slutet helt enkelt. Oj, där flög jag bak 10 meter. Hör du mig fortfarande eller? Rakt framför oss eller? Ja, nej, jag vet inte. Hör oj, inte nu kommer jag upp. Höjden upp vänster. Ja. Yes, okej. Okay. Jag var nere vid huset och sen flög jag tillbaks till dig. Ja, bakom oss, bakom oss. Men är du seriös? Jag träffar 8-9 skott igen. Ja, du står i zonen, spruta. Du står i zonen. Nej. Jag är ju långt in i zonen. Okej, nu flög jag bak. Jag var ju uppe på kullen alldeles nyss. Vad fan? Jag fick båda två där borta. Det är helt sjukt. Jag var uppe på kullen så säger du att jag... Vänsterplank. Ja. Har du en upp där uppe på vänsterflanken? Var? Skit i mig. Det är två här, två här. Det där blev min sista för ikväll. Mitt internet, jag kan inte spela så här.